En snabb och kompakt router är Maestro E228, en riktigt fin 4G-router från Maestro. Häng med ska jag berätta mer. Maestro E228, en riktigt kompakt 4G-router för dig som söker en snabb 4G-router som ska ha kompakta yttermått och gärna stöd för lite specialfunktioner. Maestro E228 har en extremt kompakt konstruktion, helt i aluminium. Och om man tittar på routers ena sida så har den två stycken wifi-antennanslutningar och på andra sidan så finns det då en 4G-anslutning och en andra 4G-anslutning. Alternativt så kan man använda den för GPS. Den har plats för ett SIM-kort och så har den en WAN-port och en LAN-port, alternativt två stycken LAN-portar. Så den här routern kan man alltså använda som standby till en fast uppkoppling via ADSL eller någon annan typ av fast nätverk. Och routern då, den tar naturligtvis över kommunikationen om den fasta uppkopplingen bryts. Spänningsmatas gör den här via en kompakt Molex-anslutning och sen så finns det också en plint här för att ansluta olika typer utav IO samt RS485, RS422. Så det här är en router avsedd för industriella applikationer som behöver en högre hastighet upp till 150 megabit per sekund. Och den här routern har stöd för industriella protokoll som Modbus till exempel, och den kan då konvertera Modbus RTU till Modbus TCP och den kan även fungera som Modbus Master, vilket då gör att behovet av PLC eller duckar kan reduceras och du kan hålla nere totalkostnaden för ditt projekt. Routern har då en RS485-port och med hjälp av en dip-switch kan man ställa om det ska vara full eller halvduplex. För mer information om Maestro E228 så besök vår hemsida www.indu.com eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Tack och hej!